Då hälsas du hjärtligt välkommen tillbaks till manstekareliksom.com. Det har kommit ut en hel del, eller kommit ut, det har kommit in en hel del mejl till redaktionen. Ja, det är många som undrar och funderar, och vi har kommit fram till att det är dags att lyfta nivån på det här programmet nu. Och det är dags att inse att vi måste börja möta olika målgrupper. Vi behöver göra målgruppsanpassade program helt enkelt. Så i en serie avsnitt här kommer vi då blanda lite drinkar på olika typer av målgrupper alltså. Ja, och vi tänkte väl börja med det som jag kallar för förortstema då helt enkelt. Det är väl bara att köra igång. Ja. Björn! What's up, Len? Vi ska blanda drinkar. Wow, rock and roll! Här har vi absolut bling. Ah, den blinkar som fan, Björn! Här är vi päronsoda. Du ser det, det är päron. Det är liksom boo. Och vi ska ha i lime också, kompis. Lime! Det är bra, vi ska skära ner den, kutta den va? Vi ska kutta den såhär. Kutta ner den, jävla ny. Ah, som i gobs! Ah, du vet så. Ah, och här vi har det. Det är bra va? De blinkar, ja! Det är blink, blink va? Inga problem, du vet kompis, vi ska köra ner och plocka, vi ska ha bling, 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 va? Ah, brorsan! Du ser va kompis, vad det är bra eller vad fan händer? Så vi ska slänga in kanske så här liksom. Wow. Det är så jävla bra. Vi kör med bling, bling, bling. Jag kastar in. Inga problem. Du ser det, bling, bling va? Vi ska hälla in nu vodka, sprit va? Brorsan. Vad säger du, Len? God. Och du ska... Häll i! Hur mycket? Ska du hälla i mycket, kompis? Vi ska hälla i lagom, som vanligt. Vi häller i. Du ser i sprit, va? Abo! Vad sprit, kompis! Ja, det är bra, eller hur? En sån här 50-50! Abo, abo, abo. Vi häller i lime, va? Och pressar i. Det är skitbra, kompis. Nu är det smäller i. Kom igen nu då, kompis! All right! Brorsan, vi ska skjuta upp en liten. Men den här päronsoda, inte det Svenne? Det är Svenne som fan. Men det är bra för att man kan liksom göra skoj liksom på Svenne, du vet. Man häller i päronsoda och sådär någonting. Abu! Abu! Abu på dig själv, hora. Nu det är klart vad fan du ser. Du kompis, hur skulle det här se ut på en nattklubb? På en nattklubb? Inga problem kompis, så här. High five! High five! Aj. What you gonna do? What you gonna do when they come for you?